får fram den till Niklas Bergfors. Han möter Joel Mustonen. Men kampen är egentligen pågående. Gormley kommer och lägger sig i. Fördelaktigt för Frölunda, för Sigurd fick pucken innan Gormley tar den en gång till. Nu är det mycket djurgårdare på lite yta. Axelsson petar loss den där på Niklas Bergfors. Det var 2-0 Frölunda. 8 minuter och 26 sekunder in i den tredje perioden är det 3-2. Stockholm, Södertälje SK fostrade Niklas Bergfors. Djurgården leder. Kan inte låta bli att tycka att Dick Axelsson är upphovet. Strambe, bra forecheck. Kolla höger bild, kan Dick Axelsson. Ja, men pucken kommer att komma dit. Där kommer den. Jag tar den. Jag chippar fram den till Niklas Bergfors.